Hejsan Göran Wahlström. Ja, hej. Du hade sökt min chef. Han bad mig ringa upp dig. Ja, jag har sökt honom personligen vid flera tillfällen och du har ringt mig tidigare också på hans uppdrag. Ja, vi pratade vid en gång och då så sa du, men han, då sa han, när jag delegerar det till dig Johan, du får ta det samtalet. Därför ringer jag upp dig igen. Ja. Och så han vågar inte tala med mig, man tror. Det lägger jag ingen värdering. Han bad mig ringa upp dig. Med anledning av vadå? Att jag hade sökt honom och jag jobbar som biträdande chef hos honom. Ja, och vad vill du instruerad av att göra då? Vad berättar du för dig? Eftersom du hade något ärende, jag hade antagit att du sökt och har ett ärende och tänkt om du kunde berätta för mig vad det gäller. Nej. Det är ju säkert som du har honom i egenskap av gärningsman. Det är inte säkert lämpligt att tala med underliggande om det. Okej. Men det fick du ju reda på hälften med i alla fall. Det här till förklarar ju också hans egentliga motiv att han skickar dig att ringa med. Okej. Jag har samma svar som tidigare, att det var honom att tala med, inte med dig va? Det är ytterst märkligt beteende för en person som inte skulle ha begått de gärningar som jag lägger med honom till lastra. Så att målvakt är inte bekänt att tala med. Det kan vi framföra. Då ska jag framföra det. Det är inte mycket om mamma, det är inte mycket stake, så får han låta sig avgöra hans person. Ja. Ja, men jag hälsar honom det. Ja, jag tycker att du ska hälsa ordagrant. Ja, det ska jag göra. Ja, gott. Okay. Oh, no. I don't know. They are falling.